Det är onsdag den 29 april 2020. Det är dags för mys. Ja och infodemin den sprider sig över världen och löper helt bärsärkagång kan man säga. Och eh, den är helt galen. Corona är två delar. Det är en virologisk del. Den är långt mindre allvarlig än vad den infodemiska delen är. Den som bedrivs av massmedierna. Det är så att när det gäller den virologiska delen, sjukdomsdelen, så visar sig nu det underlagen har nu kommit fram och det, är det vi har sagt hela tiden att det kommer vi få vänta på. Men nu finns underlagen och man kan alltså påvisa att den här har en dödlighet som är inte högre än en vanlig säsongsinfluensa och med stor trolighet eller trovärdighet kanske till och med bra mycket lägre. Men det är inte själva poängen precis som jag sagt hela tiden. Själva poängen med det här är att dölja det ekonomiska haveri som nu sker globalt på grund av att det ekonomiska systemet är överskuldsatt, skuldmättat. Och eh, veckan börjar naturligtvis. Den här veckan som blir mer händelserik än den föregående och lite mindre händelserik än den efterkommande. Och den börjar med att Donald Trump går ut och eh, börjar orera och skrodera om The Nobel Prize. Det Nobla priset, alltså nob Nobel i vårt sammanhang på svenska det är ju då någonting, ja, personliga kvaliteter och hög, mo höga moraliska principer då. Det är vad men, Nobla människor anser, dåliga, man anser att de är det då. Och eh, han gjorde det här med sarkasm givetvis. Och då... Ja, då så kopplade han det till Nobelpris eller Nobelpris för journalister. Han visste faktiskt att det fanns ett Bullisterpris och att det inte fanns något Nobelpris i journalistik. Men eh, det gav då stora delar av etablissemanget själva fan i helt enkelt. De nappade på kroken helt enkelt och eh, Ja, det gick inte hem med den här typen av sarkasmer och anledningen till att han gör det här då, det är för att visa då att det här är hela tiden bara ett opinionsbildningsspel men inte ens när man gör det så här uppenbart som han gör vid det här tillfället, så förmår de att ta till sig och tänka efter vad det är han håller på med för någonting. De flesta människor är alltså så oerhört fastnitade i sina föreställningar och sin föreställningsvärld. De är inte beredda att ompröva att de har fel i ett enda avseende och framförallt inte när det gäller någon som har orange hår och som återkommande får rätt i vad han postulerar. Då. Det där är mycket problematiskt och när det gäller för svensk vidkommande då så är det väl kanske tyvärr så att Nobelpriset är ju som vi har sagt återkommande under långa, långa tider nu, många, många år. Det är ju främst ett så att säga, opinionsbildningsarrangemang där det finns så att säga rena opinionsbildningspriser då. Medicin till exempel är ju ett sånt då och eh, den historiska ja, aspekten på hur medicinerna utvecklas är ju liksom ingen så att säga skönsaga. Skön liksom. Det är en ganska ful saga när det gäller hur de här vaccinen har behandlat mänskligheten. Och det har ju alltså skett på den enskilda nyttans altare då, så att säga. Den falska solidaritetens altare hela tiden. Och det här är någonting som Donald Trump vet och tar fasta på. Och det är naturligtvis samma sak med Nobelpriset i litteratur och i ekonomi. Det är också rena opinionsbildningspriset, för att då inte tala om fredspriset som är ett rent skämt. Det vet alla att Kissinger och Obama här har fått de priserna. Och Det är helt oseriöst. Så The Nobel Prize var lite dubbeltydigt där och dubbelbottnat men den gick liksom inte hem. Den sköt högt över trädtopparna där då. Och eh, det visar sig då att den här hedervärde och trovärdig Dr. Fauci han har då skickat över 3,7 miljoner dollar då till där Wuhan-laboratoriet då, där det här då sägs ha läckt utifrån. Och det är väl absolut ingen så att säga, orimlig tanke att... Den här här är tillsatt av det enkla skälet att han är insyltad i den här historien. Och den här historien går alltså långt tillbaka i tiden, alltså många år tillbaka, så alltså 2012-13-14 har det här sin botten. Och eh, man kan säga att eh, det här tar sin grund i att... Eh, Admiral Rogers skickar ut Edward Snowden för att berätta hur det här fungerar på insidan. Det är ju inte så att Admiral Rogers kan precis gå ut i tidningen och tala om det för det blir liksom fel. Då får han så att säga en rättslig påföljd för det helt säkert. Och eh, där någonstans tar det här sin begynnelse. Där någonstans visste man att man måste ha en scapegoat för att dölja det ekonomiska haveriet och det har blivit det här som vi står i just nu. Där då så att säga den virologiska delen, pandemin, den är vad den är och sen har vi då den här infodemin då där informationshanteringen är så att säga det som styr och vi ser ju Oerhört många olika konsekvenser på det här, varav ingen är till det bättre ur ett ekonomiskt perspektiv. Och eh, Dr. Fauci, han lär ju få sina fiskar varma var det lider. Det är inte mycket att be för helt enkelt. Han har inte så mycket bra att hoppas på. En annan detalj det är ju att eh, många pratar om att det här ska utkrävas ansvar för det här. Och det är naturligtvis så att det kommer att bli ett ansvarskrävande. Och I Nigeria till exempel så stämmer man Kina då. Och Kineserna vill också ha någon som är ansvarig för det där. Och Det blir lite av katten på råttan och råttan på repet och repet på slaktaren i det här. Det kommer bli en instans kvar till slut som kommer få ansvaret för det här och för svenskt vidkommande så ligger det lite i farans riktning om att, vi, ja, i att vi kommer att ha med det här att göra då. då till slut för att det som är gemensamt för de här utbrotten är att det finns en telekominfrastruktur där också. Och eh, Vi har sagt det förut och vi kan väl säga det igen att om det är själva sambandet mellan 5G och eh, det här viruset är kanske inte sådär väldigt mycket sjukdomsmässigt men det är definitivt kontrollmässigt och eh, den som har kontrollen över ett lands telekominfrastruktur har kontrollen över landets centrala nervsystem. Så är det också. Och, eh, det är ju som det är. De här teatrarna nu de spelas upp på olika sätt och det undviks fortfarande ganska mycket att tala om vem det är som redan har kontrollen i de här. Och som det kan man enkelt förklara som med Börje Ekholms ord man kan säga så här att ja, Börje säger att han inte ser någon annan bakom sig helt enkelt. Hur som helst, Mike Pompeo tycker också att det ska hållas ansvariga för det här. Det är en enorm ekonomisk skada för USA det här. Och ja, någon ska ju ha ansvaret. Och som sagt, som man själv säger, det här handlar inte om någon jävla bakdörr. Inte. Det är hela ytterdörren det snackas om här i de här frågorna. Och som sagt, att ha delat ut 3,7 miljoner till det här labbet i Kina. Det var väl inte så där jävla lyckat då kanske. Om man ska undgå att ta ansvar för det här. så... Fram till Fausi är det i alla fall ganska uppenbart och sen får vi se hur de lyckas koppla det vidare. Och eh, de här freudianska felsägningarna, de, eh, ja, de löser ju av varandra hela tiden då. Och eh, smittan har alltså bromsat in mer än vad finnarna hade tänkt sig. Ja, och eh, ja vad ska man säga? I USA är det ju lite mer fritt fortfarande då, även om man inte tror det. Så det finns två stycken läkare som har haft en, ja som vi kallar det för presskonferens eller motsvarande, en genomgång av den här situationen och det är de som redovisar underlagen från del, olika delstater i det här, alltså hur många smittade det finns totalt och hur många har dött. Och där finns det nu ett statistiskt underlag och ja, så jag säga, fatta beslut på framgent vad gäller det här och då börjar ju naturligtvis det här med att de här totala nedstängningarna som har skapat så oerhört mycket smärta. De har ju faktiskt skapat en hel del tragedier i spåren av det här också. Det är ju faktiskt bara ett land som inte har gjort så där, som uppenbarligen inte har tagit lika mycket stryk som alla andra länder har gjort. Och av någon anledning så är vi inte helt säkra på att omvärlden kommer missa den utvärderingsdetaljen vad det lider. Och speciellt inte när det handlar om skuldsammanhang i den här frågan. Det kommer man väl kanske kunna ha svårt att värja sig mot också. Och eh, Kina är naturligtvis ett offer, anser de själva. Därför att om inte annat så var väl Dr. Faust inblandad i det här. Och eh, de här människorna i det här labbet i Kina har st stora kopplingar till USA. Och det som, som jag alltid har sagt, den djupa staten är global. Den har inga så att säga, nationella eller preferenser till länder på det sättet. Det är enskild nyttomaximering för människor som håller på i det där och ingenting annat. Vi kan väl säga så här att som vi har sagt många gånger att bröd och skådespelsindustrin, det vill säga de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, de får anses ingå där. De går en ganska tråkig framtid till mötes. Det kan vi vara helt säkra på. Och en annan detalj som vi hade faktiskt här i Skandinavien. Det var en konstig historia med en miljardär i Norge. Och det här sker ju samtidigt som oljepriset tenderar att inte vara så starkt. Och det kan man säga så här att när det går på det viset så är det som vi har sagt tidigare att det här sker ju naturligtvis i samråd mellan olika parter. Och Man kan ju säga som vi har sagt och vi repeterar det lite och säger att för det är ju så här att närvaron i Kina för er av Eriksson Ericsson den är ganska så stor, den är mycket, mycket stor. Ja och Ryssland ökar sin närvaro av Ericsson och eh, USA har sedan december då haft kontrollen över Eriksson genom den här förlikningen och vad de har hotat med i andra ändan för att Eriksson ska gå med på det här. Det är ju naturligtvis någonting som inte är särskilt trevligt för Eriksson. Så är det ju. Och eh, det är ju inte mycket att diskutera om det är så eller inte, men en detalj i det här är att överallt där Eriksson finns i de här sammanhangen så finns det också en, till uteslutande del kontroll över kraftförsörjningen. Och det i sin tur är någonting som är lite intressant med den här gubben från Norge som just blev häktad för mord på sin fru. För han är nämligen ägare av någonting som heter Elkraft. Och det är den största enskilda operatören på den norska marknaden och dessutom verksam i de övriga skandinaviska länderna. Det är lite speciellt och han finns alltså i Elnätet med de styr och reglerfunktioner som ingår där då som ABB tillhandahåller i normalfallet och det gör de säkert i det fallet också. Så det saknas inte kopplingar på det vis och att det här händer då samtidigt som när oljepriset kollapsar och Norge förlorar otroliga mängder pengar och måste käka upp sin oljefond då. Det förefaller vara en tillfällighet av rang i så fall. Det kan man ha med sig i det här tycker jag. I alla fall. Naturligtvis avarterna, hållhaksbusinessen, den exponeras allt mer naturligtvis. Ukraina är vad man kan kalla för en ja, latrintunna eller kanske. Där man har en massa olika varianter på hur man inte ska bete sig. Det är inte bara Joe Biden där alltså utan det finns några till helt enkelt. Och de, det svenska, så att säga. Nätverket dit ner är inte obetydligt. Och eh, nu har man då ja, sålt små barn i ja, nyfödd ålder och så vidare. Och man har fått sålt eh, ja, kroppsdelar och så vidare. Och det här kommer naturligtvis att rullas upp allt mer efter hand. Och Donald Trump har tillsatt en hel skock med experter på just den här human trafficking detaljen då, Som förmodligen ska ha någonting att göra på jobbet. Eller omvänt då. Det finns en minst efterfrågan på den typen av kompetens uppenbarligen. Och den är växande. Och det kan vi väl säga så här. Det får nästan tala för sig själv. Och eh, som vanligt så kryper det fram historiska saker nu. Och fram till det här krigsslutsjubileet så kommer det. Naturligtvis att krypa fram en väldigt väldigt massa saker och där kommer det krypa fram så mycket saker så Vladimir Putin sa att det blir den viktigaste dagen det här året till och med. Och eh, man kan väl säga så här att om inte det hade blivit revolt på varvet, Leninvarvet i Gdansk. Så hade det inte blivit så att säga revolution i Polen. Den som Lechowensa sen blev president ifrån. Men då ska man ha klart för sig att efter när Walesa hade varit president så fick han jobb på Pepsi i alla fall. Då. Och man ska ha klart för sig att trycksakerna till den här revolutionen och verksamheten i Gdansk, de trycktes i Sverige. Och folk som blev så att säga obekväma i och hade hållhakar på Walesa, de hamnade i Sverige. Och det finns en hel skock med sådana här saker. Och naturligtvis i de här sammanhangen över historien då så är det de gamla vanliga. Det är Salvan Cromwell advokatbyrån och de företräder då, eller företräds då av bröderna Dall och ja, och företräder oftast familjen Wallenberg, eller i alla fall ofta familjen Wallenbergs intressen då i det här. Och vi kan väl vidare säga så här att när Donald Trump säger någonting som man sa igår att det har varit så mycket död och det här kunde vi ha stoppat för länge sedan. Om man hade velat, men nu valde man att inte göra så istället. Nu gjorde man på ett annat sätt och nu blev det så här mycket lidande och det här jävla lidandet det finns i 184 länder över jorden. Då får man inte vara så naiv som man glömmer bort att det finns de som är representerade i 180 länder också. Eller om det är 184 då, jag vet inte exakt. Men storleksordningen i alla fall. Corona finns i alla fall i 209 länder så behöver man inte fundera så mycket mer på det. Och eh, lite grann är det ju så med ja, infodemin att den är som kärnvapenfrågan ungefär. Och, eller Tjernobylfrågan kanske också till och med som också kommer upp nu hela tiden. Och ja, vad är den allmänna uppfattningen kärnvapen, om kärnvapen och coronavirus? Hur har de fått den här nu då? Hur har vi fått den till oss? Varför tror vi det vi tror? Varför vi, tror vi vi vet vad vi vet? Varför är det så? Vem äger de här medierna som förmedlar den här informationen och vad har de för syfte med det här nu då? Vad är egentligen meningen med det? Och ja, när det gäller Ukraina, varför är det svenska intressen bakom hela produktionen av dokumentären om Ukraina? kommer det sig? Är det verkligen en slump att Westinghouse i Västerås började sälja, efter den här Ukraina-grejen, började sälja kärnbränslet till Ukraina? Är det verkligen så? Och ja, Kim Jong-Un, han är död. Förra veckan i svenska medier, mer eller mindre i vart fall. Och hur är det är med den saken, det återstår ju som sagt att se. Och det är det här hela tiden kokar ner till det här infodemin det är att det kommer bli mer och mer tydligt. Precis som vi inledde med nu att när Donald Trump försöker raljera och vara sarkastisk. Men det här förstår fortfarande inte folk, det är för svårt. Men det måste gå här, att de börjar förstå sig, det bara att nöta på i samma. Det gäller att tänka tankarna själv och inte få det skedmatat. Jag vet att vi har tjatat om det här väldigt mycket och vi kommer fortsätta tjata om det också dessutom. Och... Eh, Oljeprisraset, ja vad ska man säga. Det är som sagt det är koordinerat mellan Kim eller vad säga, inte Kim Jong-Un där inte men i alla fall så Mohammed bin Salman och Donald Trump och Vladimir Putin. Och eh, när, man kan väl säga så här att risken för att Kina inte skulle sparka ut Ericsson. Om de ändå äger och kontrollerar Huawei. Den verkar ju vara ganska så stor. Men det gör de inte. Risken att eh, Ryssland skulle gå in i ett så tungt samarbete med Eriksson. medvetna om att det amerikanska utrikesdepartementet och justitiedepartementet som eh, kontrollerar Eriksson. Det verkar ju jättekonstigt. Man får nog utgå ifrån att de vet vad de håller på med. I alla fall i sån utsträckning. Och att eh, om Bin Salman och Vladimir Putin samarbetar? Ja, det kan vi vara helt säkra på. Ja, och dessutom kan vi vara säkra på en till sak. Att när nu Donald Trump beordrar att de ska sälja 30 av juniterminen här, så vet han att det skjuter oljepriset åt helvete. Det är han helt på det klara med. Det här handlar om att rasera petrodollarn utan att det ser ut som att han gör det med flit. Det är vad det handlar om. Och så kommer det att bli naturligtvis. Och en femtedel av kontrakten var det förresten, kanske 20 procent då. Och här hemma då så kommer då åsa Nisse in på banan. Ja, vi måste i alla fall vara tacksamma. Sven du har kommit upp på tapeten. Det var en ståndaktig typ, inte särskilt klippsk. Och den kulan visste min tog. Vi har reciterat Runeberg hur många gånger som helst och nu har också Svenska Dagbladet börjat göra det angående riksmanschefen. Det är ju trevligt i alla fall. Så någonting lär de sig i hormedierna. Men det tar ju som sagt lite tid och vi ska väl inte räkna med att de hjälper till i någon större utsträckning när det kommer till allvarliga frågor än att ja, häckla Stefan Ingves. I eh, USA så har eh, man gjort så att eftersom det här är naturligtvis bra om det är nedstängt och det blir stor ekonomisk stort ekonomiskt genomslag. Så har William Barr han har sagt att det som är icke-konstitutionellt i delstaterna, det ska så att säga förbjudas. De har inte rätt att fatta delstatliga beslut som går emot konstitutionen. Så det är beordrat så från häromdagen. Och sen naturligtvis då Hillary Clinton sitter ju sämre till än någonsin och det är väldigt, väldigt bråttom. Och eh, båda sidorna skyndar naturligtvis på i ullstrumporna nu och det visar sig då att Perkins Coil och den här advokatbyrån som hon håller sig med, de har alltså instruerat STIL om den här, ja, så att säga, möjliga läcker och möjliga samarbeten för att ta upp det och få igång stil Och det är rent bedrägeri med andra ord. Och eh, naturligtvis, så i England samtidigt, för det här går ju hela tiden parallellt nu, det som är sagt. Det är både sekventiellt och det är parallellt. Och så för att kunna förstå det här så måste man sätta bild, eller så att säga, förloppen i en kontext då, av omgivningen. Annars får man ingen helhetsbild av det här. Det är så. Och eh, i England vill man då ha ut alla Prins Andrews textmeddelanden och e-mails. Vem som sitter på kärnteknologin för Vodafone. Det behöver vi inte heller redovisa så mycket kanske. Och här hemma har vi ju naturligtvis fått det lite roligt, i alla fall lite halvskojigt. När Jacob Wallenberg blir kommunist och ska avbetala... Ja, det. det är ju bara så alltså. Det är bara i Sverige det kan hända så här. Alltså typ en av jordens värsta oligarker ska nu ha stöd av staten. Alltså En globalist av rang, den kanske värsta globalisten som har funnits på jordens historia, ska nu ha hjälp av staten. Men det är bara i Sverige, Alltså i andra länder, då hade det blivit lynchmobbar, det är helt säkert och det ska vi inte hålla på med. Så här får det väl ta lite tid då, men folk måste fan med börja förstå. Att det här är inte särskilt lyckat att han kan hålla på så utan att det tar säga, intellektuellt hus i helvete. Det duger alltså inte. Och eh, naturligtvis, det här sitter ju ihop. Allt som han håller på med i princip eller Investor håller på med sitter ihop. Det börjar nu med krim, eller jag säga, brottsutredningar mot Amazon till exempel. Och Amazon är ju intensivt kopplad till det här GD-projektet och Pentagon tillsammans med Ericsson. Och ja, det är väl bara som det är. Det är bara att läsa på Ericssons hemsida. Det finns ingenting att dis diskutera ens. Det är bara så det är. Och servrarna står som sagt i skydd bakom FRA-lagen i Sverige till stora delar. Där kan de lagra hur länge som helst. Och eh, ja, det blir ju inte mycket dummare än så här. Kan man väl nästan säga i alla fall, när Jakob Wallenberg står och blir kommunist. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det är svenskt. Det är grovt svenskt alltså, att det här får fortgå. I USA kommer de här så att säga, upprullningarna att fortsätta ordentligt. Det är en herrans massa saker och vi har försökt redovisa det här i många, många år och det är väldigt mycket, det vet vi. Men folk måste börja förstå varför det här kommer att slå in i Sverige och det kan inte bli på något annat vis. När man så gör så att säga analogin med att det här är på något vis kineser som har gjort det här spionaget och så vidare så är ju inte det riktigt sant utan det är ju trots allt när Börje Ekholm i Davos och pratar då, då är det ju så att då handlar det ju om USA och det är där Ericsson finns. Det är amerikanska utrikesministern och den amerikanska presidenten som pratar med Börje Ekholm om de här sakerna. Det är liksom ingen annan. Och, och det här är lite faktiskt viktigt att komma ihåg nu att får man ta och hålla isär delarna här. När det här kokar ner till slut då kommer det att vara en spelare kvar som alla kommer stå och peka på. Och det är inte särskilt smickrande för Sverige och den svenska befolkningen att det har kunnat gå så här utan att vi har agerat i saken. Det kanske inte borde ha blivit så. Och att general Flynn, han var på den här bollen för länge, länge, länge sedan alltså. Och ja, man har ju så att säga de här sidorna i den här konflikten då. De har ju så att säga motarbeta varandra mer öppet efterhand. Och det här är vi så att säga framme när det här kulminerar någonstans. Det här har alltså pågått under många år här nu. Och eh, naturligtvis, för att dra nytta av det här spektaklet då, så gör Donald Trump så att han kräver att hela kontingenten, den amerikanska kontingenten, dras tillbaka ur Afghanistan. så att säga, Då får coronan vara anledningen till det, naturligtvis. Och Afghanistan är ju ett enormt opiumfält och det är väldigt viktigt för narkotikahandeln på jorden, alltså narkodollarn. Som är ett ben för dollarvalutan att stå på och det går inte alls att det försvinner. Och givetvis så är det därför också som man motarbetar det här. Det måste kapsejsa helt enkelt. och... Den svenska kontingenten har ju funnits där och vad den gör där det är väl kanske ja, smaksak att säga. Men eh, det är väl ingenting som är så, så här jättemoraliskt i alla fall. Det är inte särskilt eh, nobelt som eh, Donald Trump skulle uttrycka sig i det sammanhanget. Och eh, vi kan väl konstatera att nu börjar det pekas i internationella medier jättemycket på oss. Och Michael Flynn, han är nästan helt klar nu för att vara fri. Och då, ja, då kommer han börja snacka för han har suttit på insidan i massor med år. Och då har inte han något avtal med justitiedepartementet som binder honom längre med tunghäfta. Eller tystnadsplikt i normaltal. Det kommer att bli väldigt intressant och då kan det gå väldigt snabbt. och och Washington Post på tal om vacciner går ut nu idag eller igår och säger att på 50-talet så var det ju en sån här poliovaccinskandal naturligtvis. Det var vart folk förlamade av då naturligtvis istället. och Det tystades ju ner. De medierna på den tiden de var ju så att säga kontrollerade precis som nu och det fanns inga så att säga motmedier som kunde göra någonting åt den här saken. Och ja, det är som sagt Google, Amazon, Apple och så vidare. Kopplingarna till Ericsson, de betalar licensavgifter dit allihopa. Ja, kopplingen till Corona, här infodemin, den är som den är helt enkelt. De gör det de ska. Det är Google som så säga, censurerar bort de här två läkarna som kommer med statistiskt säkerställda underlag och så vidare. Så hur man än vrider och vänder på det här så kommer det visa sig vara samma sak och att det sitter ihop. Det är det som är grejen och det kommer de aldrig undan. De kan sprattla bäst fan de vill. Och eh, det har till och med gått så långt så det finns såna här ja, art liksom riktigt dramatiska artiklar som man inte ens, tänkt, inte ens skriver om själv för tio år sedan. Alltså. Sådär. Och, och nu <laughs> Ja, det är mål helt enkelt. Det är mycket mål Om ja, ekonomin då. Och ja, men det är som det är liksom. Det är inte mycket att göra. Det är skuldmätande. Det är ingenting som går över sådär. Nej, utan nu måste man ta tag i det här på riktigt. Och det måste man göra i Sverige också. Så spelar inte den här skönmålningsgrejerna som de håller på med i olika medier. Det spelar liksom en mindre roll. Så tillvida. Och eh, Julian Assange sitter där han sitter som sagt. Och eh, man försöker då få det här tonar ner det här på något vis i olika sammanhang. Hans betydelse och det innebär väl att å andra sidan kommer någon att tona upp det här. Som vi har sagt tidigare, det kommer att sluta med att han sitter i offentliga förhör inför senat kongress. För det där ska kablas ut över jorden och det kommer naturligtvis inte glädja så många. Och Michael Flynn, han har naturligtvis jävla plus då när hans gamla försvarsadvokater eller justitiedepartementet hade glömt att redovisa 6800 dokument i det här. När det, kom, när det kom fram att de hade ljugit. Så det är ju liksom jätte, jättemycket. Och det är samma sak här, det kommer in från alla håll och bildar en helhet. Och sen går det inte mycket som att gömma sig med den helhetsbilden för det finns liksom 359 andra perspektiv på det här som gör, säger samma sak. Så nu är det liksom helt slut. Och då kan man väl säga så här. När Jacob Wallenberg blev kommunist. Eller blev kommunist ja, då är det som det Okej, okay, men det är onsdag och snart är det fredag igen. Och det är en hel dag emellan. Och vi är jättetacksamma för allt stöd vi får. Fortsätt. Ge b vänner och bekanta. Prenumerera på Facebook sidor, Stödja på Patreon och Swish. Följ karlnorberg.se. Och dela det här och sprid så mycket ni kan för det här är den typen av information som behöver komma ut nu. Det hjälper inte så mycket att sitta och orera om invandring och migration, om SD-ledningen har skilts eller inte har skilts och grunderna till det och så vidare. Det spelar ingen roll för de tänker inte adressera de här frågorna, var den ekonomiska grunden är till det här, så utvecklingen vi ser. Det som jag har gått igenom idag till exempel. Då, varför ser det ut som det gör och varför den här infodemin ser ut som den gör. Varför kommer coronan just nu på det sättet och så vidare och så vidare. Och kan vi lägga till också som parentes då så här. Att, visst man kan säga så här att ett bio, biologiskt vapen har man inte tidigare i historien använt så med så lågintensiv verkan. Och, men då kan man ju tänka sig så, här, så om man ändå håller på ett tag så skulle man ju kunna tänka sig att man gör någon sån här halv dassig variant av ett virus. Just för den här sakens skull. Det är ju en tänkbar hypotes. I och för sig för att inte helt ta loven av den här idén med att det vore någon form av traditionellt biologiskt vapen. För då hade effekten varit en helt annan och varit mycket, mycket mer påtaglig. Om man uttrycker sig som så. Men som sagt, dela det här och sen står vi på. Trevlig onsdag.